Yo hörni, what's up? Välkommen till ett nytt avsnitt. Hoppas allt är bra med er. Jag var nästan på väg också att säga välkommen till 2025. För att vi ligger inte riktigt i synk med er som kollar och lyssnar. För oss blir ju det här årets första poddavsnitt. För det är första poddavsnittet som vi spelar in på det nya året. Just det. De två som har släppts hittills spelades ju faktiskt in 2024. Fusk. Tänker lyssnarna bara, fy fan vad ni är fake. Usch, vad ni fejkar alltihopa. Men det är så man måste jobba, va, när man inte är i Stockholm. För det är poddstudion Stockholm är, va? Det är ju Stockholm poddstudion är. Ja, nu fuckar du mitt huvud helt. Jag är kvar i 2024, vet du. Ja, verkligen. Det är det, jag lämnade hjärnan där. Men vad har hänt då? Då ska vi se, då ska vi har ju inte uppdaterat om sen nya året har börjat egentligen. Ja, jag vet. Så vad har hänt sen 2025 startade? Först och främst, när någon säger så till mig, ja, men så vad hände sen vi såg sist? Alltså det står still i mitt huvud. För man vet inte vart man ska börja. Nej, för mig är det bara... Hur detaljerat ska jag gå? Nej. Sen i och för sig så minns jag inte ens vad jag åt igår. Nej, det är det som är mitt problem. Alltså, för mig är det så här. Eller svara på frågan, vad åt du till frukost igår? Var det då jag åt gröt och klagade på att jag inte orkade äta upp den för att det växte i magen liksom? Var det igår? Du får ont i magen! Nej, men seriöst då. När folk säger bara, ja, men vad hände sen sist? Och så har det hänt liksom hur mycket som helst som man jättegärna vill berätta om. Men det är helt tomt, det är så här eko i huvudet. Man bara, ingenting tror jag, eller ja, och så kanske någon bara, ja men du var ju i Indien. Ja, just det. Det är ändå så här. Det var på andra sidan jordklotet. Ja, typ. Så det är nummer 1. Och så nu ska jag då, vad var frågan? Vad hände sen sist? Men vi kan göra så här då för att trigga igång ditt minne. Ja. Vi kan gå tillbaka till 1993. Nej, vi går tillbaka till 2024 en sväng. Samma för sak. att vi spenderade ju nyår på separata håll så att säga. Har vi inte pratat sedan dess här? Nej, det har vi inte. Nej, det har vi inte. Nej, just det. Så vi var på lite olika breddgrader så att säga. Jag var uppe i Norrland hos mina päron och du var inte uppe i Norrland. Jag var i Indien, men det är ungefär samma sak. Ja. Alltså. Nej, men jag var i Indien och jag tror vi nämnde det sist gång, att jag skulle göra någon sån här nyårsshow som hade på mitt 3:e år och sånt där. Nu har jag varit där. Jag var där. Det var nice. Vi är i en stad som heter Pune eller Pune, jag vet inte. Alla ser olika fortfarande. Pew. Nej. I saw an opportunity and I grabbed it. Well, that was wrong. Fuck. Och det ligger en bit från Mumbai och det är en väldigt, väldigt lång resa dit. Vi flyger först flyg till Doha och sen Doha till Mumbai och sen 3-4 timmars bussresa till Pune, vad det nu heter. Alltså det är väl dörr till dörr är väl typ 24 timmar. Ja, på ungefär med lite mellanlandning och sånt där. Så vi brukar säga att det är 24 timmars resa som man dygnar. Och sen ska du tillbaka också. Sen ska jag tillbaka till 24 timmars resa hem. Jajamän. Så när vi kommer dit, vi kommer liksom 8:30, 9:30 på morgonen. Och då går man ju och lägger sig. Vilket, alltså man måste ju, för vi har ju dygnat och vi ska upp och vi ska ju jobba. Så det är inte, i vanliga fall kanske man hade försökt hålla sig vaken den dagen för att ställa om dygnet. Men nej, så kan inte vi göra. Vi måste träna och dansa och så. Så går man upp kanske vid 1 igen. Och sen går man ju och lägger sig så 7:30 på morgonen. Alltså man lever typ svensk tid. Har vi gjort i alla fall. Ja. Under tiden vi är där. Så jag har gått och lagt mig 7:30 på morgonen. Och vi jobbar ju, showerna är ju ofta sent, så klockan 12 på natten. Och så är man hemma 5. Och så ska man duscha och så kanske man ställer upp lite room service så man är ju hungrig. Och så blir det klockan 7:30. Så jag var ju inte jättelägad. Men jag är där i några dagar och så kör vi 2 shower och har med ett jättegött gäng. Och har skitkul. Och sen åker vi hem och då dygnar man ju igen. Ja. Och när man kommer hem då är man ju trött. Man funkar ju inte riktigt. Jag funkar inte. Jag är jättesömnkänslig. Ja, precis. För du blir ju sjuk när du inte sover. Nu klarar jag mig faktiskt ganska bra. Jag fick lite ont i halsen en dag, men jag klarar mig ganska bra, va? Just det, nu kommer jag på... Så här lång tid tar det för mig. Är det du sitter och så här nickat på? Jajamän, det är det jag har väntat på. Varför sitter du och kollar så konstigt på mig? Det tar för mig 1 kvart att komma ihåg saker, okej? Nej, men nu var det så att... Alltså ni som vet, eller alla vet det här. Jag är allergisk mot jordnötter. Ja, det är fan suttit i Nyhetsmorgon och berättat hur allergisk du är. Vilket är jättekonstigt. Ja. Hur känns det att dansa med jordnötsallergi? Det är fruktansvärt. Här kommer en hyllningsdans till alla allergiker. Va? Var du jordnöt nu? Ja. Det är så då.
tolkning av jorden. Åh herregud. Ja. Nej men första dagen då, tänk den dagen jag berättade om när vi har dygnat och sen sovit lite och så går vi upp och äter middag, liksom det första vi äter liksom i Indien. Och det här är ett hotell jag varit på innan, det är ett toppenfint hotell, Sheraton eller Sheraton? Sheraton va? Sheraton. Sheraton. Tänker jag som referens. Okej. Och det är ett 5-stjärnigt hotell. Det är jättefint och maten är tipptopp, servicen är tipptopp. Det är liksom... Nej, rör inte den nu. Måste du röra den? För det är jag som redigerar de här. Det är så jobbigt för kameran går över till dig för att du rör så mycket. Men det är bara att trycka command D så är det lugnt. Ja, men jag vill inte trycka command D. Drick nu den och var tyst. Drick det så tyst du kan, annars kommer kameran gå över till dig nu. Nej. Så det är bra mat och det står på allting. Det är så ibockat om det är så här vete, mjöl, soja, ägg alltså och nötter. Och så jag tar ju bara det såklart som inte är ibockat nötterna på. Så jag tar väldigt så här saker som ser safe ut, typ så här, lite sallad och lite ris och någon liten sån och lite friterad fisk och så här. Ja, men det känns safe. Så först då så sitter jag och min kollega där då. Och jag bara, nej. Nu åt jag nog någonting. Men det var inte självklart. Så vet så här bara, det är sällan det är självklart. Ja, det är så jobbigt att det kommer på olika sätt liksom. Så jag väntade lite, pausade lite, fortsatte konversationen liksom. Och bara, nej men det känns ändå lugnt. Det var säkert bara så hasselnöd. Det kan klia till lite ibland, vet sådär. Så jag bara, men jag fortsätter äta liksom. Och det är ju ris, jag ser liksom inget på som skulle kunna vara jordnötter. Och så var det den jag misstänkte då, den undvek jag. Och åt bara liksom riset. Och så bara, ja det är något konstigt. Men så jag slutade käka och så, det var mätt liksom. Och så, så gick vi upp på taket i terrassen. Alla andra satt och jag tänkte så här, ja fan. Det känns inte bra i magen liksom. Det är något som är på gång. Men om jag bara tar 2 antihistamin allergitabletter så kanske jag liksom passerar. Tog det. Jag känner mig lite illamående men ändå inte så här att det liksom är illa. Och så 2 timmar tog det. Och så gick jag till rummet och sa att jag går till rummet och då sa hon kollegan då som jag delar rum med, hon bara, men jag följer med. För hon märkte också att jag var lite annorlunda. Hon bara, du känns lite låg. Hur är det liksom? Jag bara, och det enda du ville egentligen var ju att vara själv. Ja, du vet, people vilket inte är så bra egentligen, men jag fattar ju när man mår så dåligt vill man vara själv. Men jag vill rent ut av sagt gå och kräkas. Ja. Och då vill jag vara själv kanske, för det är ju inte jättetrevligt. Och tänk då att kollegan, alltså det är en vän men det är inte någon jag kanske känner jättebra. Nej, nu exakt. gör jag ju det då, för jag inte det. Men också sitter du där uppe liksom, det är första kvällen. Det är nya kollegor, dansare från hela världen. Du vill sitta och vara social och trevlig. Och jag sitter och bara känner mig så oförskämd. För jag sitter och bara så här, nickar, vi pratar engelska. Du vet, man kan inte riktigt hänga. Man bara liksom fokuserar på att andas och bara försöker lokalisera hur illa är det. För jag är i Indien. Jag har inte lust att åka till sjukhuset. Jag vet inte vart jag är riktigt. Och jag är här för att jobba. Och så blev det försäkringar. Man bara, har jag den? Ja. I alla fall, går till hotellrummet. Sa till min roomie då, är du känslig? För jag kommer behöva gå in och spy nu. Hon bara, det är inga problem. Hon var skitcool för hennes syskon var allergiska mot jordnötter också. Så hon var liksom, hon bara, det är lugnt. Jag sätter på musik här, sätter på kranen så kör vi liksom. Jag bara, ja. Och så vet man försöker så här, förlåt för känsliga lyssnare nu. Men vet man försöker kräkas tyst. Det går ju inte. En prinsessa i Disney-film kanske bara det var jobbigt. kommer det här regnbåge ur munnen liksom. Och men då så här, kaskalspray liksom. Och när jag har spytt då vet ju du att då börjar reaktion igen och då täppte till näsan. Så jag körde ju betapredden och sprutan och allting. Och det här är lite unikt för du har ju aldrig kört sprutan och sen inte åkt in på sjukhuset. Nej. Men det gick bra. Det gick bra. Man ska ju helst åka in till sjukhuset när man har tagit sprutan. Men, och för er som inte vet vad EpiPen är, då, det är ju en adrenalinspruta. Man tar vid när man är så. Och om jag fattar rätt, det är för att blodkärlen ska vidga sig? Jag eller vad är det? Till mig det så. Jag är ingen läkare och jag är 0 koll. Men jag får till mig så att blodkärlen vidgas.
För att det ska hjälpa vid andnöd, vilket jag Ja, får. men- Jag får inte ihop det nu när jag säger Nej, men det. Någonting vidgas så du kan andas. hoppa det Ja. medicinska termerna här. Ja. Det hjälper. Så det gick ju bra. Problemet är ju då att dels så kunde inte andas med näsan för det är ju helt svullet då. Och klockan var ju liksom 1-2 på natten. Vi skulle gå och lägga oss. Så jag bara jaha, och när jag sover då andas jag med näsan. Så jag bara hur andas man med munnen? Så vet du, skulle det blir liksom så här. Och så sover man ju med en person man inte brukar sova med. Så man bara, jag vill ju inte heller störa och bara och så nästa grej. Jag har ju fortfarande att jag är skittrött efter dygnarresan. Men drar en adrenalinspruta klockan 2 på natten. Det är inte så att du är trött. Kroppen bara woohoo! Alltså, Ja. det är ju så här, ska vi inte springa? Så jag låg ju typ klarvaken hela den natten. Och när jag väl slumrade till så bara för att jag inte kunde andas genom näsan. Fast så där gör du mitt på dagen hemma också. Du Ja. bara sitter i soffan och så bara då har du glömt bort att andas. Men det är svårt att tänka på saker samtidigt och andas. Du ska inte behöva tänka på andningen. Det Men- sker på auto liksom. Nej, inte min. Jag måste. Just det. Alltså. Du bara, kan ekorrar prata med varandra? Eller? Just det, försvinner dina julatankar liksom? Är det det Ja. som distraherar dig? Jajamän. Ja, nog om det. Och sen efter då, dagen efter så är man ju lite skör. Då ska vi börja så att repa. Och jag är danskapten. Jag ska liksom ha koll på saker. Så man bara, yeah, let's go. Men det gick bra. Och sen hela resan i Indien så käkade jag bara ris och frukt. Synd, för jag älskar indisk mat, men det blev ingen med det. Ris och frukt och lite bröd. Och sen på hemresan. Alltså, tänker så här, men jag är så försiktig jag bara kan här. Vi är i Mumbai. Och vänta, jag måste bara backa tillbaka lite till första. Jag kom på en rolig grej nu. För du ringer mig i samband med att du har käkat middagen där och fått första attacken. Ja. Så är det så här, man hör på det att det är någonting. Du bara, hej? Jag bara, ja hallå? Så jag var upptagen med någonting. Vad gör du? Säger du. Jag bara, nej ingenting. Hur så? Du ringer liksom oväntat. Ja. Det är inte så här bara att du ligger i sängen och vill köta. Och så du bara, ja just det, jag säger, du låter täppt. Jag bara, jo men det hände en grej. Ja, exakt så sa du. Och då fattar jag. Ja. Jag vill heller inte ringa och bara, hej jag har käkat jordnötter. Utan man vill såhär, i sin du vet. Ja, nu kan du gå till Starbucks. Ja, flygplatsen. Det är massa olika restauranger. Vi ska käka någonting. Jag är så här, jag vill ha något som är super safe. Starbucks. Jag går till Starbucks. Väljer en mozzarella pesto tomatmacka. Givetvis får jag lite reaktioner också. Och då kanske ni tänker, men pesto, idiot, det är nötter i. Ja, det är pinjenötter. Och det går jättebra. Och det stod att det inte var några jordnötter i. Jag kollade innan. Och det här var basilika pesto. Så det skulle inte ens vara pinjenötter i, sa de. Och där sitter jag och käkar en halv macka och säger till den kollega jag satt med där då, jag bara, nu är det så här. Jag är allergisk mot jordnötter. Kraftigt allergisk. Och jag har käkat någonting nu. Men problemet var ju att jag hade ju använt pennan. Jag hade bara med mig en. Jag har aldrig i mitt liv behövt ta med mig 2. Men nu har jag lärt mig det att okej, när jag reser har jag med sig 2. Sen var ju problem nummer 2 att ni skulle boarda ett plan typ en timme senare. Ja, jag kommer till det. Och det är fortfarande återigen så här, en konstig reaktion. Jag vet inte vad det är jag käkat. Det är någonting jag reagerar på. Det kanske är någonting nytt. Det kanske inte är jordnötter heller. Ibland när jag får du tänker såna efter. korsallergier. Ja, men när jag tänker efter nu, för att det reagerade så konstigt och det tog så lång tid. Men jag känner att det är något på G. Det är inte den klassiska. Nej. I alla fall. Och jag kände bara, jag måste ha i någonting i magen. För man vill bara äta någonting och fortfarande vara svinhungrig. Så jag bara, Burger King, där är Burger King. Mjukglass, alltså kyla ner halsen liksom. Köper mjukglass och en cheeseburgare. Fun fact, den var skitstark i Indien, en vanlig cheeseburgare. Och nu ska vi åka ett plan på 7 timmar. Och jag sitter ensam på min biljett. Alltså med folk jag inte känner. Ja, just det. Och jag är så här, jag vet inte hur illa det här kommer bli. Kommer jag behöva sitta liksom på toaletten hela resan och bara spy? Kommer jag behöva säga till flygpersonalen, har de kanske en spruta i värsta... Jag satt och tänkte alla scenarier liksom. Jag hade till och med förberett en text på telefonen på engelska liksom, ifall jag inte kunde prata liksom. Så här, hjälp. Men jag satte mig ner där och bara lutade mig fönstret och bara andades. Och det gick bra. Det gick över. Käka frukt. Gjorde jag. Men det roliga var att sen han sitter bredvid mig i slutet på resan.
Då får han en påse nötter från sin kompis i sig genomskinlig plastpåse hemifrån. Och så han pratar inte engelska, så han vänder sig till mig och bara såhär, vill du ha? Och jag bara, ja men det här är inte sant. Det är inte sant. Jag bara, nej tack, det är bra. Det är så jävla sjukt. Jag har varit inte 4 dagar. Också sjukt att du inte sa någonting heller. Men vi skulle ändå gå av snart. Jag var såhär, alltså det kan inte bli värre. Äter du dina nötter? Sen är det ganska sjukt att bjuda någon på flyget. Det har man aldrig själv gjort. Nej. Den är ganska sjuk. Såhär, då blir jag bara typ jag med min Haribo-påse, jag bara skärmix. Så det var min Indienresa. Jag hade kul och det var kul dansmässigt och så. Men Indien och jag matmässigt går inte ihop. Och jag, nu när jag säger det, jag tror det kanske var något nytt jag reagerar på. Ja, för du har lite sådana cash-allergier ibland. För jag gick även till Starbucks och frågade om jag kunde liksom få se deras såhär, det är ett bok de ska ha bak. Men så alla ingredienser exakt. Inte bara det står det fram. Så ingenting om nötter. Alltså inte ens spår av. Så kanske var det nytt då. Nu slutar vi prata om det. Du var i Indien. Jag är i Norrland. Ljusdal. Eller södra Norrland. Så inte någon kommer att hacka på mig här i efterhand. För jag kollar upp. Det är faktiskt södra Norrland. Ja. Så vi firade jul i Ljusdal. För vi kör ju den här lite men det vet alla. Opopulära traditionen varannat år. Så det var Ljusdal som gällde det här året. Vi var hos min familj. Och sen då i mellandagarna så åkte vi ner till Stockholm och sen dra till Indien. Och där stannade jag i Ljusdal. För att det har blivit så här då senaste åren när du har varit i Indien att ska jag åka till Stockholm och sitta i lägenheten själv på nyår? Nej. Så då har det blivit att jag stannar i Ljusdal och firar med familj eller vänner. Och det här nyåret så lite gamla Ljusdalsvänner som bor utspritt över landet skulle komma hem över nyår. Vem då? Lars. Är det Lars? Är det Lars? Nej men de skulle komma hem till Ljusdal över nyår och tänkte jag perfekt, då kan jag stanna och fira med dem. Så jag vet inte, det finns inte så mycket att säga. Det kändes som att jag hade ganska chill för när jag ringde dig på vi hade det väldigt 12-slaget, då var det stod ni där och grillade lite och såhär, ja hallå. Ja, 2 stycken av mina polare har nyligen blivit farsor liksom, så att det är different times. Lugnt och mysigt och trevligt. Ja, eller det är ju ösigt fast på ett annat sätt. Jaga barn. Jo, men de går ju och lägger sig en gång. Ja, det gör de. Men vad trevligt. Tycker du det är jobbigt att jag åker bort så? Eller känner du så här? Tycker du det är tråkigt? Första åren var okej, men det här året kände jag att fan, jag vill fira 9 år med dig alltså. Tycker det är tråkigt att inte starta året tillsammans. För jag brukar få den frågan när jag åker iväg och jobbar på nyår. Så här, men vad säger Nino nu då? Och du säger, jag vet inte. Så jag därför ställer frågan till dig, vad säger du nu då? Nej men det här är lite ett dilemma faktiskt. För jag fick lära mig en sak den hårda vägen för några år sedan. Okej. Och jag vill inte göra om det misstaget. Så jag vill heller inte säga för mycket. Jag känner att jag sitter i en liten klämmig sits här. Jag har ingen aning where this is going. Om vi backar tillbaka till den första incidenten som jag syftar på då är det sommaren kanske vad är det nu, 2025, säg att det är sommaren 2022-ish, något sånt där. Och vi ska precis börja jobba med Albatraus och jag har fått uppdraget att koreografera showen och du ska vara med och dansa. Yes. Och på premiärgigget, som är för övrigt ett gig som jag har missat varje år, vilket är helt sjukt. Då hade jag bokat in att vi skulle ner till Varberg och hälsa på mina vänner. Lars. Lars? Alltså, herregud. De där, Nino och Julia, de där som dansar och Lars borde vi döpa om podden till. Då hade jag bokat in att vi skulle ner till Varberg, vilket gjorde att du kunde inte vara med på första turnéstoppet. Så du missade ju dels viktiga rep och sånt, och sen fick du inte göra första gigget, och det är ju, gör ju väldigt mycket till att så här känna hur det faktiskt funkar på scen och så vidare. Så därav fick ju du jaga väldigt mycket i efterhand. Du fick ju repa själv i efterhand, du och jag repade, och sen när ni skulle köra det här på scen andra gången, då var ju de andra redan inkörda och du var inte det. Vilket inte är så kul situation. Nej. Så förståeligt så var du lite pissed off på mig, rent ut sagt. Ja, tack.
Du var inte asglad. Och då lovade jag mig själv när det hände att jag ska aldrig påverka dig och inte ta ett jobb som du vill göra för att jag vill hänga med dig privat. Och då kommer vi tillbaka till frågan som du just ställde. Jag förstår. Så jag säger så här. Jag skulle jättegärna vilja fira nästa nyår med dig. För det är en speciell grej att stå där tillsammans på 12-slaget och starta nyåret tillsammans. För det som blir nu när du åker bort, du är ju inte hemma först den 2 januari. Och sen är du borta många dagar innan dess. Så det har inte att göra med att du är bortrest. Det är jag fine med. Det är bara att vad ska man säga? Det är under just att det är under nyår och mellandagarna och allt som försvinner. Det är det som är lite tråkigt. Så jag kommer aldrig hindra dig på något sätt. Jag kommer aldrig gilta dig på något sätt. Men det är klart jag hade velat fira nyår med dig. Ja, men det är ju ett dilemma för mig också. För när jag är på de här jobben, det enda man gör det är att jobbar. Så man är inte riktigt så här. Man glömmer lite omvärlden, man har inte tid att höra av sig, man vet inte vad som... Vi har skitdålig kontakt om dagarna. Ja, dels för tidsskillnaden och sen för att inte prata om wifi, där nere, som kopplar ur sig själv var tredje minut. Så man har liksom, så när det väl är nyår, man bara, ja just det, hur mår alla där hemma, vad gör alla? Så man är så fokuserad på sin grej så man känner inte att det är nyår. Och så är det ju, alltså som dansare, det var en som sa till mig en gång så här, jaha, men vadå? Då jobbar ju ni alltid när folk är lediga. För de ska kunna kolla på er. Ja, så är det. Det innebär att man jobbar nätter och helger och högtider. För att då är folk lediga och då kan folk komma och kolla. Jag brukar jobba påsk också. Och påsk är ju en grej uppe i södra Norrland. Då är jag borta mycket också. Så det är klart, jag vill ju klona mig själv. Det är klart jag vill jobba, men det är klart jag vill vara med dig också. Så det är alltid ett litet så här. Sen ultimata kombon hade varit om vi jobbar tillsammans. Borta det hade någonstans. varit det bästa. Det hade varit det bästa. Du får följa med till Indien helt enkelt. Alltså jag tror fan jag klarar mig utan Indien alltså. Fast jag är inte jättetaggad på det jag har hört. Du får kolla vad jag kan äta. Du kan ju inte äta någonting uppenbarligen. Jo, jag hade en servitör där nere som jag gjorde jättegoda ägg till mig varje morgon. Perfekt. Utan jordnötsolja och sånt. Sen är också en till side note till Indien-grejen. Eller egentligen inte Indien-grejen, men just att du åker bort då den tiden du har gjort de senaste 3 åren. Det är att jag då efter julafton, då har man ju mellandagarna fram till nyår och eventuellt någon dag efter nyår. Där får jag värsta återhämtningen. Jag hinner ju vara ledig på riktigt några dagar. Du är ju till och med lite uttråkad. Exakt. Känna att man vill tillbaka och jobba. Inte för att det brukar dröja jättemånga dagar, men... Nej, men ändå. Och du får inte den. Nej. Så efter nyår, när jag är taggad på att dra igång och kötta, liksom, nyåret, nu jäkla kör vi. Då är du helt slut från Indien. Ja. Och inte redo att starta nyåret. Ja. Vilket gör att vi hamnar i osynk, vilket är väldigt onajs. Ja, men det är sant. Ibland... Så de är värda mycket de dagarna. Det är de. Och därför ska det vara värt mödan att åka bort också. Verkligen. Men det är så här... Vad brukar man säga när någonting är... Att man har jobb, det är man ju fett glad för. Att få åka och jobba, det är ju en... Absolut. Fantastisk grej liksom. Men jag blir av med den semestern jag har. Vad ska man säga? Det är inte tur och otur. Nej, men, ja. För något vi har lärt oss med frilansandet. Vi har alltid tänkt att men då kan man, är man egen företagare och frilansare, då kan man styra sina egna tider och man är sin enda chef liksom, allting. Ja, jo. Absolut, i en viss mån. Ja, jo. Men jag märkte att till exempel på somrarna, det är bara att anpassa sig efter systemet. För att när det är den här industrisemestern, var det vecka 28 till 32 eller typ, något sånt där. Då är ju alla lediga. Så när vi vill jobba och få tag i folk, då är det ändå ingen som svarar. Nej, jag vet. Samma i mellandagarna där fram till nyår, och egentligen från mellandagarna fram till typ i år var det 7 januari
folk började jobba igen. Typ. Då är det ingen som gör någonting. Nej. Då är det perfekta tillfället som egen företagare. Passa på att vara ledig du också, för det händer inget. Nej, det missar ingenting. För låt säga att vi köttar på den perioden och så vill vi vara lediga en vecka senare. Ja, men då är det ju massa mejl och jobbmöjligheter som kommer in. Ska vi vara lediga då? Nej, det går det är inte. samma sak som jag nämnde med sommarexemplet där. Ja. Ja, vi vill vara lediga i augusti istället. Nej, men då sätter ju folk igång och jobbar. Ska du ignorera det eller? Nej, men så tyvärr är det bara att anpassa sig efter hur alla andra är lediga. Det har vi lärt oss nu efter 5 år. Och jag tycker ju äldre jag blir ju mer viktigare blir det för mig med återhämtning, märker jag. Annars bara man kör på. Och det är ju bra. Alltså du köttar på. Men det är bra ibland att sakna att jobba. Som du såhär, du vill komma igång. Det kan vara bra ibland, tror jag. Alltså bli lite uttråkad. Annan är såhär, nej men nu kör vi. Ja, det är bara att köra. Men man tappar lite gnistan, tror jag, i långa loppet. Så jag tror att det är jätteviktigt att tvinga sig själv vara borta från det. Jag kommer ihåg att dansare sa en gång att han tvingar sig själv, det är 3 veckor han har. Det låter ganska lite om året, men just de 3 veckorna så sa han att han tvingar sig själv att inte dansa. Han tar ledigt och bara sluta träna, ingenting. För att sakna det sen och komma igång, och han sa att det har varit räddningen på att hålla dansen uppe och träning och sånt. Det ligger någonting i det. Ja. För om du bara sätter på, alltså absolut i början, men nu har vi gjort det här i 5 år. Då kanske man ska unna sig också lite en paus. Och nu har vi haft en paus på ett annat sätt. Alltså vi har flyttat och nej, vi har inte haft en paus. Alltså, det är det jag ska komma till, att jag har ju haft min paus. Du har inte haft det. Nej. Och då var jag på det och sa, men nu när du kommer hem här i januari, när ändå vi brukar ha det hyfsat lugnt i januari, ta en helg och åk till Uddevalla. Se till att få din ledighet, för att du kommer inte orka annars. Och du var såhär, om du var halvtaggad på det, om du sa, men vi får se liksom om det finns möjlighet till det, och du la till mig in en helg i kalendern, såg jag, och kollade resor och allting. Men sen i januari, det har bara smält på. Januari har inte varit i januari. Nej, jag vet inte, vilket är också så här, återigen det ordet jag letade efter förut. Tacksamt, men du menar booked and blessed? Booked and stressed brukar jag säga. Precis, man är booked and blessed, och det är ju en dröm för en företag liksom, att man är bokad och har mycket att göra. Så man känner inte att man har rätt att klaga liksom. Jag klagar inte, eller det är ju roliga jobb. Jag har fått jättemycket roliga jobb. Klaga. Ja, men man har alltid rätt att klaga. Ja, man har rätt att klaga, men jag vill inte klaga för mig själv, för då kommer min hjärna gå in i det modet. Så jag har fått massa roliga möjligheter att jobba här nu som bara sätter på. Så då blir det så här, ja men då fortsätter vi. Vilket blir lite skevt i huvudet också, för man kanske hade tänkt att man ska gå ner lite i energi, och helt plötsligt ska man satsa igen. Och så, man skulle väl typ vilja veta, när kan jag bli okreativ och oproduktiv? När är det okej? Så nu, men jag står fast vid det här med att ta en helg ledigt. Absolut. Bara men, att du får ta det kanske längre fram. Ja. Men ha det i mind. Problemet är ju det här att jag ska åka hem en helg. Det tar så många timmar att åka hem. Jo, men då måste jag flyga om det ska vara värt, om det bara är 2 dagar. Kanske få unna dig det då. Ja, men då kostar det multi. Ja, men du har ju jobbat så jävla mycket nu, så du kanske har råd med det. Nej, men det är ju det som är roliga. Hur mycket man jobbar så har man inte råd, va? Man behöver bara mer pengar. Mer, va? Tänk om man skulle bara tjäna mycket pengar. Men the hustle continues. It does. Nu kör vi, vad? Det är 2025. Är du taggad på nyåret? Nu när vi är i det nyåret. Svintaggad. Ja, kul. Svintaggad. Jag ska inte spåra ur för mycket nu, och se att tiden tickar. Vi har ett nytt löfte, by the way, hörni. Vi försöker lägga mer och mer struktur på den här podden, men det går ju som det går. Typ nu har vi snackat om det här mycket längre än vad vi sa att vi skulle göra. Ja. Men det är det som är gött också, att snacket bara flyter på. Ja. Men vi vill försöka hålla avsnitten till 40-45 minuter. Max 45. Jag vill ha 40. Ja, men max 45. Vet du vad idag vi spelar ju in tisdagar, och vi släpper också poddavsnittet på tisdagar. Vet du hur långt avsnittet var som jag såg det, jag fick en chock.
32 min. Jajamän, exakt som jag vill ha det. Ja, lite kort tycker jag. Jag kan dra det till 40. Ja, 40 vill jag ju ha. Jag vill inte ha länge 40, de andra har varit 1 timme. Men vi är nybörjare. Ja. Så nu kommer vi hålla koll på klockan och så här, når vi 45, då är det kutten. Då är det så här, då får du ta det nästa veckas avsnitt. För jag hade tänkt att snacka lite om flytten också. Och det jag ville säga bara snabbt, vi kan snacka mer om det kanske nästa vecka. Det jag ville säga snabbt på tal om året, det är att vi börjar komma ordning jävligt bra i läggan nu. Jag trivs så sinnessjukt bra i nya lägenheten. Alltså, nu har vi äntligen fått till kontor. Ja. Det är inte färdigt än, men det är ju mest estetiska grejer som ska till. Nej, men det är så mycket bättre. Men vi har varsitt skrivbord. Ja. As nice. Nej, kontorstol, jag har mina dubbla skärmar. Ja, men det är så bra. Dream come true. Det är så trevligt. Vi har fått hem en drömsoffa. Underbar. TVn är på väggen. Nu väntar vi på lite fåtöljer, lite bord. Men det börjar bli ett hem. Vi har fått en drömsäng. Ja, alltså snälla, kom inte ens upp på sängen. Nej, men jag som har sömnproblem. Jag har sovit så bra i den. Inte de 2 senaste nätterna, för jag har drömt mycket. Men jag sover så bra i den. Ja. Jag somnar snabbt, jag sover hela natten, jag sover skönt, har inte ont någonstans. Och när jag vaknar upp, jag känner mig utvilad, men jag vill bara ligga kvar. Jag kommer inte upp. Den är så bra, så det känns riktigt bra. Det ska bli väldigt kul att bli klar. Den är ju långt ifrån klar, vi väntar fortfarande på massa möbler, för det är så otrolig leveranstid. Men det börjar bli bra. Så är ni nyfikna på se lite resultat, så in och spana på våran YouTube-kanal där vi kör lite, vad ska man säga, inte renoveringsserie men flyttserie. Ja, skulle jag kalla det. Flyttserie. Och sen på Snapchat är vi väldigt där får man ju se allt fan i realtid. Ja. Ja, men så jag är taggad på 2025. Redan roliga uppdrag framför oss. Ja. Börjar få ett hem och förhoppningsvis så kommer det ännu mer möjligheter. Ja. Vi har ju lite grejer på G som vi hoppas bli av. Så det ser ut att bli ett väldigt, väldigt bra år. Ja, men jag är taggad på att göra det till ett bra år. Inte bara hoppas också, utan så här. Ja, nej, men jag ska ha mån om min energi, mån om min tid. Jag vill lägga tid på det som betyder något för mig, och jag vill all negativitet vill jag ha bort. Ja. Vart den nu än kommer ifrån. Om det så är konton man följer eller kommentarer, alltså bort med allt negativt, för det 100%. tar för mycket energi. Jag vill verkligen vara så här. Jag vill vara typ i zen i mitt hem. Jag vill vara lycklig, jag vill sprida lycka, och jag vill jobba, och jag vill ha det bra, och jag vill gå och lägga mig och tänka hur glad jag är och tacksam. Jag vill inte vara negativ. Nej, du ska må bra det här året. Ja, jag ska må riktigt bra det här året. Och då måste man ha bra runt omkring sig också. Ja, det är viktigt. Allt smått som irriterar en eller får en på dåligt humör. Bort. The Google of the Week. It is the Google of the Week. It is the Google Google of the Google. Week. The Week of the Google. Rulla klippet. Veckans googling. Dags för veckans googling. Jag har saknat den, för vi har inte kört veckans googling på ett tag. Då kanske vi har samlat på oss massa googlingar. Jag har, men jag vet att du inte har, för du är så dålig på det här. Jag har faktiskt googlat. Har du? Ja. Vad har du googlat då? Ska du börja då? Jag kan börja. Är det en ASMR-podd? Det kan bli det. Säg till om ni vill ha det. Nej, jag orkar inte. Nu pratar vi vanligt. Nej, för fan. Jobbigt. Jag har 2 jag väljer mellan här. Okej, jag tar den här då. Nu har det gått en lång tid, så jag antar att de här är då sena. Eller har du sökt längre ner liksom? Ja, det googlade jag igår. Okej. Den är färsk. Jag har googlat på Vorarlberg. Det är en ort eller en delstat i Österriket. Oj. De har tydligen delstater. Vad sa du nu? Jag orkar inte blipa saker, du måste sluta svära alltså. Jag lägger för mycket tid, som sagt, mån om min tid. Jag lägger för mycket tid med att blipa dig för att du svär för mycket. Du måste sluta svära för min skull. Vi ska till Österrike. Ja, Nino säger Österriket. Jag vet inte, det ligger så djupt det är som inpräntat att det är i mig. Någon sån här riddarstad i en film. Men det bara mot Österriket! Kungen av Österriket kommer här. Men det rullar bättre på tungan att säga Österriket. Men bara ta bort teet. Österrike. Ja. Det är så här, nej jag är inte klar. Jag missade en bokstav. Fan. Och ja. Kungafamiljen av Österriket. Nej men så Vorarlberg, Österrike. Vi ska dit på
Imorgon? Torsdag? Nej. När ska jag? På torsdag ska vi dit. Tillsammans med Fanny och Patrik. Wow. Team Lost som håller till i de djupa Smålandsskogarna. Shout Riktiga out. äventyrare. Så det är de som har dragit med oss på det här Det ska äventyret. bli jättekul. Ja, jag är skittaggad. Vi ska till Alperna i Österrike helt enkelt. Åka skidor, vi ska hajka, Längdskidor. längdskidor. Jag har aldrig åkt längdskidor någonsin så det ska bli jättespännande. Kanske blir något isbad om jag känner dem rätt. Ja, just det. Om det finns... Men sen, om jag ska vara ärlig, jag har dålig koll på när och var allting ska ske. Men vi har För ett vi har ju schema. fått ett program Ja. av den här resebyrån som arrangerar det här. Och jag vet att Vorarlberg är en av ställena. Men vi ska ju vara på 2 orter. Vi ska åka Så vidare vi ska till en typ annan 2 stad. dagar på en och 2 dagar på en annan. Ja, Och jag inte riktigt vet så. att dagen vi kommer dit, redan då är det aktiviteter. Ja, ja. Så att Men jag tycker det här är det är jättehärligt. full huggning. Ja, men jag tycker det är jättehärligt. Det är som att man bara åker med och får vara med om nya saker. Och det kanske är saker på schemat som jag inte hade valt. Men då tvingas man göra det och jag tycker det är jättekul. Det ska bli skitspännande. Mm. Och jag som är skidåkare i grund och botten, jag har ju alltid drömt om att åka skidor i Alperna. Så för mig är det här verkligen en dream come true. Jag och Fanny kommer ju fokusera mer på så här hike och längdskidor och sådana grejer. Och ni grabbar fokuserar på att åka ut för. Det var min googling. Okej, min googling är när ska man egentligen ringa 1177? Och så kommer liksom en under parentes till det. Ska man ringa för en blodblåsa? Nej. Jo. Har du googlat för blodblåsan? Nej, men lyssna nu. För jag tänker så här, jag kanske har helt fel. Men man ringer ju inte 1177 i onödan och tar någons tid. För det finns folk som ringer som kanske behöver komma fram. Alltså det är viktigare för den personen att komma fram. Man vill inte belasta 1177 eller sjukvården för mycket. Och en blodblåsa, alltså, det är en liten blodblåsa. Men jag fick en blodblåsa nu i förrgår när vi monterade upp en hylla. Och det gjorde så jäkla ont. Jag klämde mig och så Blipar du just dig själv i verkligheten? Japp, spartid. Och så började du såg ju liksom, det var ingenting först, det blev liksom svart och Uff. man såg ju liksom att det blev som en kudde i handen. Att Börja pumpa och grejer liksom. Pulsera. Ja, och sen kom det aliens, UFOn och bara what the fuck. Nej, Jag behöver inte balla ur hit. Nej, men du gjorde det. Du började. Bygga upp lite dramatik. Det här är min googling, du ska vara tyst. Ja. Nej, men och så blev jag såhär, fasen, och så vi lägger upp allt på Snap vi gör hela tiden. Så var jag såhär, fotade jag bara. Hemmet, dans, blodblåsor. Allt lägger vi upp på Snap. Tranquilo. Och så sa jag såhär, ska man spräcka den eller ska man låta den vara? Och jag tänkte inte det skulle bli en sån grej. Jag var såhär lite haha. Typ, alltså det är en blodblåsa, det är ingenting. Och då blev folk så här på Snap bara, först var det så här vissa sjuka kommentarer att man skulle spräcka den och filma det för vad folk vill se. Bara, nej, det tänker jag inte göra. Absolut inte. Och sen vissa som bara, man måste spräcka den. Och sen var det jättemånga som skrev ring 1177 och fråga. Man bara, nej. Och det var därför jag var tvungen att googla. Aha. Kan man ringa, när ringer man 1177? Om det finns en så här tydlig så här, du ska ringa när du har det här. Och då blir det så här, ringer folk 1177 för minsta lilla? Eller ringer man när man faktiskt har en viktig fråga? För blodblåsa, enligt mig, är som, alltså, det händer alla någon gång, det är inget farligt. Det är om vi får infektion i den, absolut, då kan man kanske ringa eller uppsöka vård, men Jag tror de äldre ringer för minsta lilla, men tror de yngre, kanske vår generation och generationen Gen Z, jag tror vi googlar det mesta i första hand innan vi ringer. Men jag tror någon som kanske är 60 plus, ja. jag tror de ringer snarare än att googla. Ja, kanske. Då kommer det till nästa. Då är jag ju helt knäpp i huvudet. För jag har ju ringt 1177 när jag har käkat jordnötter och bara, hej, vad tycker ni jag ska göra? Ska jag ta EpiPen eller inte? Och de bara, herregud, jag ringer ambulans här direkt och, Och folk är polis så här- och alla kommer. Och folk ringer så här, du, det är fullmåne i natt och jag har sovit dåligt. Vad ska jag göra? Jag vet inte, jag bara blev chockad. Jag trodde inte man... Jag kan säga att ditt mindset är nog inte det normala. Nej, det är för du aldrig vill det ju normala. inte belasta sjukvården whatsoever. Det är, jag som ringer ambulans när du har käkat jordnötter. Ja. Men vet bara Det är inte sjukvården du mycket själv att som göra. ringer. Jag vill inte belasta dem. Jag tycker ju alltid att jag har kontroll. Det gick jättebra senast när jag var med.
hade superkontroll. Ja men okej, men det var enda gången. Andra gången har jag haft kontroll. Jag hade kontroll. Det hade du inte alls det. Jag tycker jag visst. Men jag bara blev... tänkte att det skulle finnas någon så här bra förklaring på 1177. Så här, då ringer 1177. Men det fanns inte. Så de 1177 verkar vara öppet för allt. Kan inte ni kommentera, vad tycker ni? Hur hanterar ni? Ringer ni 1177 i minsta lilla eller googlar ni era symptom eller vad gör ni? Eller är det bara tankar på det? Ja, det bara slog mig. Jag var så här... Men du, ska vi wrappa upp det? Vi ligger bra i tid. Ja, kolla. Tycker vi har varit duktiga. 40 minuter, vi har varit jätteduktiga. Första poddinspelning för oss i år och vi nailar. Och hoppas ni är taggade på kommande poddavsnitt. Är ni det så släng en tumme upp, lämna en bra review så blir vi glada och kolla på YouTube så prenumerera på kanalen. Så hörs vi och ses vi i nästa avsnitt. Ha det så bra. Hej då. Eller vill jag ska säga, och glöm inte att det är bra som det är för där du. Du säger vad fan du vill. Jag säger hej då.